Tjena! Robert Nordström heter jag, 31 år. Jobbar som list- och karmontör på Nikkei. Jag jobbar med att montera lister. Det är alla möjliga typer av lister. Alltifrån foder, sockel, smygar. Ja, vi sätter de flesta listerna här. En typisk arbetsdag för mig. Man kommer till bygget, går in på platskontoret, skriver in sig. Sen kikar man runt, ser vart man ska. Tar med sig sitt arbetsredskap, går in och riggar upp det. Och sen letar man rätt på listerna och sen så börjar jobbet. Det roliga med det här jobbet som jag tycker, det är att man kommer in till en lägenhet och när du går därifrån så är den så gott som klar. Man ser en förändring, ser ett resultat. En till grej är att du kan påverka din lön genom att effektivisera ditt arbete. Så desto effektivare du är, desto mer kan du få i lön. Jag själv hade ingen utbildning inom bygg när jag började på Nikkei, vilket var för cirka 5 år sedan. Men med rätt engagemang och hjälp från övriga kollegor så har jag känt att min utveckling har gått uppåt. Och jag tror att alla som har lite driv och tycker att det är kul att jobba kommer lyckas här på Nikkei. Absolut, ingen tvekan om saken.